Uppgift nummer 6. Hur många minuter är 0,25 timmar? 0,25, det vet ni redan vad det är. Det är en fjärdedel. Så har vi en fjärdedel egentligen. En fjärdedel av timmar. Det är 60 minuter. Så om ni har 60 dividerar med 4 så får ni 15 minuter. Så skriver ni där 15 minuter.